Ett av fem, fotobildbyrån den allsvenska profilen Simon Mittman lägger skridskorna på hyllan. Från 15 mars 2018 klockan 11.51 allsvenska hockeyprofilen Simon Mittman, 26, lägger skridskorna på hyllan. Nya karriären hästskötare hos travtränaren Konrad Lugauer, det är riktigt coolt, säger han. Han har gjort sig känd som en tuff power forward och publikfavorit i hockeyallsvenska vita hästen under de två senaste säsongerna och står även registrerat för 18 SHL-matcher med Djurgården. Nu väljer 26-årige Simon Mittman att lägga hockeykarriären och skridskorna på hyllan för att satsa helhjärtat på sin stora hobby trav, något som NT.se tidigare rapporterat om. När trav 365 nanor 26-årige Mittman har han redan inlett sin nya karriär i Malmö. Han befinner sig hos jägersrotränaren Konrad Lugauer, där han lär sig jobbet som hästskötare. Man får jobba arslet av sig. Nu har jag bestämt mig för att lära mig hästskötarjobbet, säger Simon Mittman och skrattar och berättar om beslutet att sluta med hockeyn. Det har väl vuxit fram rätt mycket på slutet, ja. Har tappat lite motivation, många tycker det är kul. Vad har du mötts av för reaktioner från dina hockeyvänner när du väljer att sadla om helt och hållet? Det har varit bra reaktioner. Många tycker det är kul att man vågar bryta mönstret helt och gå sin egen väg, de har önskat mig lycka till. Travintresset är relativt nytt för Simon, som har växt sig starkare och starkare de senaste åren. Det föddes mer eller mindre från min farsa, Jimmy. Han köpte några ettåringar för 3-4 år sedan som stod hos Per Lennartsson i Eskilstuna. Vi var där några gånger, sedan har jag alltid gillat djur. Men det är lite samma som med hockeyn, det bor ju en liten tävlingsmänniska igen. Jag kanske har lagt 3 timmar per dag på trav det senaste året. Pappans present och pappa Jimmy spädde på intresset ytterligare genom att ge sin son en present förra sommaren. En vecka på gården hos Konrad Lugauer, där talangen Haram Gokko står uppställd som far och son Mittman numera äger tillsammans. Jag fick testa på allt möjligt. Jag gick bredvid hästskötare och testade att köra häst. Det är riktigt coolt, man förstår inte vilket jobb som ligger bakom. Man ser bara hälften av det som sker, säger Simon Mittman. Just 4-årige Haram Gokko har Simon och pappa Jimmy stora planer för. Hästen köptes av flera delägare, bland annat av pappa Jimmy, som 1-åring. Sedan 2017 ägs hästen helt av far och son. När jag var hos Konrad Lugauer, var det hästen jag fastnade för mest. Jag sa åt farsan att vi skulle köpa loss den när tillfället gavs. Han galopperade hela tiden och jag tror de andra delägarna tröttnade, säger Simon. Slog rekordinledningen som hästägare gick som på räls. Redan dagen efter köpet vann Haram Gokko sitt första lopp och tog hem 5 segrar i rad. Bland annat slog hästen rekord på klockan 1.14.7 över distansen 2640 meter på Gävle 16 december. I den senaste starten galopperade hästen som ledare in på upploppet på Solvalla 30 januari i år och har sedan dess fått tagit det lugnt inför den stundande 4-säsongen. Det stora målet i år är att kvala in honom till derby. Det vore självklart jättestort, att ha en häst som ens nämns att kvala in till ett sådant stort lopp gör mig varm i hjärtat, säger Simon och fortsätter. Han har haft lite problem med psyket men blivit mer mogen. Han är beroende av kontinuitet och behöver sina rutiner, men han måste lära sig att gå med andra kuskar ibland och växa till sig lite grann. Under ishockeysäsongen i Vita Hästen har Simon Mittman pendlat till Mantorps travbana för att gå på travskolan. Målet är att ta kusklicens, det är självklart också ett mål i år att bli lärling, du vill inte bli travtränare i framtiden då, det är så långt borta. Det kommer ta tid att lära sig allt det här till att börja med, det får ta den tid det tar, avslutar Simon innan det är dags att fortsätta på den nya karriären, som hästskötare hos Konrad Lugauer. 15 mars 2018 klockan 11.51.